Och jag undrar, Anna-Karin, kan jag få presentera dig? Är hon redo kanske? Det är hon. Underbart. Hej, Anna-Karin Dahlberg. Hej. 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 Jag provade att ringa dig, men det var... Nu ses vi här. Det är toppen. Nu ses vi här. Vad Eller härligt. hur? Och det går också bra. Ja, det är bara bra. Hållbarhetsansvarig är du på Lindex. Och du kommer att prata om hållbarhetsarbete med kvinnan i fokus. Och jag är sjukt nyfiken på vad du kommer att prata om mer kring detta. Välkommen! Tack så mycket. Ja, jättekul att vara här, och precis som du sa, Åsa, så kommer jag berätta lite grann om Lindex hållbarhetsarbete och hur vi sätter kvinnan i fokus. Och varför det är viktigt för oss, och lite grann påvisa lite grann hur privata sektorn och företag kan jobba med den här frågan som är så viktig, som vi ska prata om idag. Så jag börjar lite grann med att säga prata lite grann om Lindex högre syfte, varför alla vi 5000 anställda går upp ur sängen och väljer att gå till just Lindex varje dag och jobba. Och det är för att empower and inspire women everywhere, stärka och inspirera kvinnor överallt. Och det är ju naturligtvis en vision som vi har och ett syfte. Och i det kommer ju egentligen ur Lindex och vilka vi är. Vi är ju 65 år gamla ungefär som företag. Och vi startade ju som ett underklädesföretag. Så det här med kvinnans kropp och sådär, det är ju våran expertis. Vi kommer ju därifrån. Det ligger i vårt DNA. Nästan alla våra anställda är kvinnor. Jag tror att vi är 97% eller något sånt där, 97-98% anställda kvinnor. Lika många av våra kunder ungefär är kvinnor, och vi har ju hur mycket kvinnor som helst i hela vår värdekedja. Leverantörskedjan. Många som syr plaggen åt Lindex är kvinnor. Många som odlar bomullen, spinner tråden, och genom hela värdekedjan egentligen är ju vi liksom populerade av kvinnor. Så därför är kvinnan allt för oss. Hon är helt central i hela vår affärsverksamhet, och allt vi gör kretsar kring kvinnan och hennes barn då. Ur vårt högre syfte så har vi skapat ett hållbarhetslöfte där vi lovar att göra en skillnad för framtida generationer. Hållbarhetslöftet är byggt på de globala hållbarhetsmålen och innehåller ju såklart alla delar där vi har en stor påverkan som verksamhet och moderföretag. Så mänskliga rättigheter, klimat, cirkularitet och vatten är ju helt centrala. Men det är ändå kvinnan och att stärka kvinnan. Vi har valt att bryta ut en del där vi pratar om 3 målsättningar kan man säga. Den ena är att skapa inkluderande och jämställda arbetsplatser genom hela vår värdekedja. Och det gör vi genom ett antal olika initiativ och verktyg. Sen är det otroligt viktigt för oss att vi porträtterar kvinnor på ett jämlikt och inkluderande sätt, där kroppspositivitet står i fokus. Vi photoshoppar inga modeller längre. Vi använder modeller av alla möjliga åldrar, storlekar, hudfärger och så. Och sen att vi vill stärka och inspirera våra kunder att ha en hållbar livsstil i och med vår kommunikation. Så det är de 3. Jag skulle vilja prata lite extra om globala hållbarhetsmålet nummer 5. Och målet här är ju to achieve gender equality and empower all women and girls. Det här är ju ett av våra mål som vi har byggt vårt hållbarhetslöfte kring. Och
privata sektorn har ju ett spelar ju en väldigt stor roll i att nå alla globala hållbarhetsmål och framförallt det här målet. Man pratar ju också mycket om att om vi inte når 5:ans mål så kommer vi inte att nå några andra mål överhuvudtaget. För har vi en situation globalt där hälften av populationen inte har jämlikhet och inte där vi inte når jämlikhet helt enkelt, då kommer vi heller inte att få den kraft vi behöver för att nå alla de andra målen. Och när man pratar om vilken roll privata sektorn kan spela här, så pratar man ju ofta om att skapa de här jämlika arbetsplatserna, att anställa fler kvinnor i ledande positioner, att köpa saker av företag som ägs av kvinnor och så vidare. Men det är ju faktiskt så att grundförutsättningen för att kunna skapa de här ledande arbetsplatserna och för att jobba med jämlikhet som i vårt fall då i leverantörskedjan, och för att jobba med de här programmen som stärker kvinnor, som skapar förutsättningar för kvinnor att ha samma positioner på fabrikerna som män till exempel. Det är ju ändå hälsan och där menstruationen också spelar en stor roll. I många av de länderna där vi producerar våra varor så är det kopplat till otroliga stigman det här med menstruation. Många kvinnor stannar hemma från jobbet när man har mens. Man har inte möjlighet att sköta sin hygien på det sättet man behöver, och man har inte tillgång till mensskydd och sådär. Så vi jobbar och har jobbat ganska mycket med den här frågan, och jag skulle vilja ge några exempel här nu då. Jag skulle vilja börja lite kort med att bara berätta om vårt program som heter We Women, som vi nu har jobbat med i 3 år i Bangladesh. Vi har rullat ut det i Indien och planen var nu att rulla ut det i Myanmar den här våren, men det har ju av förklarliga skäl blivit uppskjutet. Men det handlar om att bygga riktiga HR-system på fabrikerna, att utbilda chefer och ägare av fabrikerna i jämställdhet mellan könen, och att skapa arbetsplatser, att bygga arbetsplatser som i grunden är jämställda, där kvinnor får samma möjligheter som män att göra karriär till exempel. Men det kan också bara handla om så grundläggande saker att kvinnor inte ska bli diskriminerade och trakasserade på arbetsplatsen. Men som sagt, före det så kommer ju ändå att kvinnor kan komma till jobbet och sköta sitt jobb varje dag i månaden. Ett av de programmen som vi har jobbat med under väldigt många år kallas för Her Health, och det har vi gjort tillsammans med en organisation som heter BSR, Business for Social Responsibility. Her Health är ett program där man väljer ut ett antal kvinnor på fabrikerna som utbildas i personlig hygien och hälsa, och det är mycket fokus på just menstruation. Hälsa, vad du ska äta, vad du inte ska äta, hur du ska sköta din personliga hygien, framförallt när du har mens som kvinna. Och många av de här kvinnorna har tidigare använt tygtrasor från golvet på fabriken när man har menstruation. Och man lär sig utbildas då i hur man ska sköta sig istället. Och fabrikerna har då tillhandahållit mensskydd för de här kvinnorna. Så ett antal kvinnor utbildas, och sen utbildar de resten av kvinnorna på fabriken. Och de utbildar även kvinnor i de samhällen där de bor och i de områdena. Så man når ganska mycket människor med just det här programmet. Vi har nått 42 000 arbetare med det här utbildningsprogrammet, där 20 000 är kvinnor. Naturligtvis är det jätteviktigt att även männen är med på det här för att de ska förstå sina systrar och fruar och kollegor. Och här har vi då en kvinna som säger att nu har vi lärt oss jättemycket om vår hälsa, och vi kan lära andra människor om den här problematiken. Och vi har lyckats påverka jättemycket människor på det här sättet. Det här programmet har vi jobbat med under 8 års tid ungefär.
Och vissa fabriker har ju då naturligtvis sett att det här har ju varit fantastiskt även för deras produktivitet. För kvinnor kommer till jobbet även när de har mens. Och man får liksom inte den här, det flyter på helt enkelt. Och det är ju det här som ligger till grund för att man senare då ska kunna bygga de här inkluderande arbetsplatserna, de här HR-systemen där kvinnor också kan få chefspositioner på fabrikerna. Vi har ju WaterAid här idag, en av våra nyckelpartners, och ni kommer ju berätta mer senare om era program. Men jag vill med stolthet lyfta upp de här projekten som vi har jobbat med tillsammans under ett antal år. Vi har haft ett projekt i ett slumområde i Bangladesh där det bor mycket textilarbetare och byggt 35 toaletter och tillhandahåller rent vatten i de här slumområdena. Och vi har precis påbörjat ett nytt projekt i ett annat område. Så vi har nått 7000 människor med förbättrad infrastruktur och förbättrad sanitet och hälsa. Även i det här programmet är det stor fokus på personlig hygien, fokus på kvinnor och menstruation. Inom projektet så utbildar man unga kvinnor och tonåringar hur man ska sköta om sig själv och hur man ska med den här förbättrade tillgången till toaletter och vatten, hur man kan ta hand om sig själv under menstruation och försöker liksom bryta det här med stigmatisering så att man faktiskt går till skolan och senare ska gå till arbetet då, fast man har mens. För det är verkligen inte självklart i Bangladesh att man gör det. Och det här har ju en otrolig effekt på kvinnor globalt, att man stannar hemma flera dagar i månaden. Så det här har ju varit, vi är så otroligt stolta över det här projektet. I det första programmet vi gjorde, eller projektet, så renoverade vi tillsammans med WaterAid då en slumskola, där man också gjorde separata bås, eller man ska säga, för flickor, så att man kan hantera menstruation och där man kan tvätta sig och ta hand om sina mensskydd och sådär. Och en bonus i hela det här projektet som jag inte tror att någon av oss hade räknat med, det är att många fler elever, alltså flera hundra elever fler, har börjat komma till skolan för att det har blivit så trevligt liksom. Och att man kan ta hand om sig själv på ett helt annat sätt. Och det tycker jag är så fint, för det säger så mycket om det här grundläggande behovet. Och vart det faktiskt tar oss i världen globalt. Att kvinnor och flickor kommer till skolan och kommer till arbetsplatsen. För det är ju det är ju väldigt mycket det handlar om. Att man ska kunna ta hand om sig själv under menstruation. Idag på den här internationella mensdagen så sätter vi också menstruation i fokus genom att berätta om vårt samarbete med Monthly Cup. Vi säljer de här menskopparna i våra butiker och för varje såld menskopp så ger vi en till textilarbetare i våra produktionsländer. Vi kommer att ha ett livesänt litet event med Clara Henry där hon berättar också pratar om just det här med menstruation och stigmatiseringen och sådär. Så vi har ett stort engagemang i frågan och den är ju väldigt central. Sätter man kvinnan i fokus i sitt hållbarhetsarbete, då behöver man också adressera den här frågan. Och vi jobbar ju också då med SpacerPad. Vi är partners i olika forsknings- och utvecklingsprojekt. Så SpacerPad är ett av dem. Och vi är även involverade i ett annat sådant här projekt som är lite hemligt som jag inte kan prata om. Men frågan för oss på Lindex är ju av nämnda anledningar otroligt stor. Engagemanget i den här frågan är liksom en nyckel, det är grunden på något sätt för att vi ska kunna nå jämlikhet och jobba med den frågan. Den är ju grunden, jag tror inte, ibland måste man nog trycka lite extra på det. Alla förstår nog inte vad just menstruationsfrågan, den är så grundläggande så att den faktiskt driver
jämställdhetsfrågan och det tycker vi är väldigt viktigt att trycka på. Så därmed vårt engagemang i den här frågan. Nej, men det finns en fråga. Vilken typ av mensskydd tillhandahålls inom Her Project? I fabrikerna och i byarna som de kommer ifrån. Förekommer menskoppar? Det är 2 stycken frågor nu. Ta första. Vilken typ av mensskydd tillhandahålls inom Her Project? Just det. Just nu i de fabriker som verkligen tog till sig det här projektet och den här utbildningen, de började dela ut helt vanliga liksom, engångsbindor. Menskoppar har vi inte, mig vetligen så är det ingen som delar ut det, och vi ser ju också att det kommer ju krävas en utbildning. Det är ingenting som man bara delar ut i den här typen av länder. Vi är inte helt säkra på ens att man vill använda menskoppar. Det är det här med att stoppa in saker i kroppen och sådär. Det är inte säkert att det tas emot väl av alla. Så det kan man inte bara dela ut, anser vi, utan det måste man göra en större intervention och helt enkelt åka dit och utbilda i samband med det. Men det är ju en anledning till varför vi är så intresserade av de här utvecklings- och forskningsprojekten, och SpacerPad är ju en helt fantastisk produkt, för det är ju verkligen någonting som vi ser skulle kunna delas ut i fabrikerna då. Och dessutom vara mycket mer miljövänligt. Eller hur? Ja, hoppas snart. På SpacerPad. Vi håller tummarna. Ja, verkligen. Ja. Tusen tack Anna-Karin Dahlberg från Lindex.